Jag börjar i en elevvy. Så här ser det ut när eleven kommer in. Här är elevnamnet. Jag heter Kim. Jag inloggar som Kim. Här är klassen. Det kan vara bra att veta att klassnamnet är högst upp ifall eleven har hamnat i fel klass. Ni som lärare kan också välja klasser där uppe sedan. Det här ser, har ni era klasser samlade. Eleven kommer in på en översikt. Här ser de det meddelande som ni lärare skickar ut till den grupp som eleven är med i. Och här uppe så finns lite olika notiser. Här är en notisruta om det finns någon lektionsaktivitet eller om det finns någon diagnos som är igång. Här kan eleven göra inställningar. Och de inställningar som eleven kan göra är att eleven kan delta i tävlingar eller inte. Alltså alla de här grejerna är ju tänkta som motivator, men det kan också vara att vissa elever blir stressade. Så att då kan de välja att plocka bort tävlingarna, här har vi tävlingar. Så, då försvinner de. Poängen har vi här uppe. Så kan jag välja att visa poäng eller inte visa poäng. Så där ser ni dem. Och här har vi medaljerna som man kan få. Man räknar vid visst antal övningar, viss tid eller sådär. Och de kan jag välja att ha med eller inte. Inmatningshjälpen kommer jag sen till i uppgift. Och här kan eleven välja intressen. Om det är särskilda uppgifter som visas för just den eleven om man har ett särskilt intresse. Här kan eleven se vad räknade jag sist. Det är liksom överst under den här välkommen-knappen. Så kan jag precis bara vad jag sist öppna här. Hur många uppgifter har jag gjort senaste veckan, senaste månaden? Hur många minuter har jag räknat den här veckan, förra veckan, senaste månaden? Och här var den här tävlingen då. Det är det som eleven ser i sin startsida, i sin översiktssida. Och sen har eleven då teori, övningar, lösningar och kommer in i programmeringsdelen Noclex Code. Till skillnad från läraren, vars vi ser ut så här, att här har vi uppföljning, lektionsaktiviteter, diagnos, här har ni eleverna och en liten lärarhandledningsbit som vi kommer att utveckla så småningom. Men det finns lärarhandledning även idag. Så jag tänkte vi går in och ser hur det ser ut för eleven idag. Och då går vi in på teori och övningar. Och då ser ni här att det är massa färger här borta beroende på olika nivåer. Det är upp till 5 nivåer, men det är inte alltid det finns nivå 4-5 om det är uppgifter som är på lite inte så svåra. Om det är på avsnitt som inte är så svåra. Och så ser ni då att det är rött och det är gult och det är grönt. Och det handlar om hur mycket hjälp eleven har tagit för att lösa uppgiften. Nivån är fortfarande avklarad fast den är röd, alltså eleven har gjort nivån. Men man har tagit mer hjälp som elev då, antingen titta på ledtrådar och lite svarat lite fel eller tittat på lösningen och i lösningen finns svaret, då blir alltså en uppgift röd. Och här, den markeringen talar också om var jag. Så jag tänkte jag kan gå in här där jag var senast, jag går in på tal i decimalform. Då är det 3 stycken flikar, det är genomgång, det är öva och det är övningslista. Och genomgång, ja, det är precis som en vanlig bok. Det är teori. Med skillnad att här har vi en film på ett exempel som räknas som en lärare. Och då är det ju med ljud så att då kan elever som har särskilda behov kan tycka det är skönt att få ljud och få en genomgång. Eller om man elever har varit borta vid genomgången så finns alltså då en genomgång inspelad på precis det här avsnittet. Under det, lösta exempel. Här kan man visa lösningen eller dölja lösningen genom att klicka på knappen. Och sen går vi in på öva. Och då kan jag som elev antingen ha den här zigzag-rörelsen här. Där Noclex väljer ut övningar. Då behöver jag kanske inte räkna samtliga uppgifter på en nivå utan jag blir skickad vidare till nästa nivå. Eller kan jag välja att alla övningar kommer i ordning. Då kommer pilarna, då kommer nästa övning och nästa övning och nästa övning. Jag har valt att ha övningarna att Noclex väljer ut. Här borta kan jag hjärtmarkera en uppgift. Om det är när den här uppgiften vill jag komma ihåg att den var bra eller att den här gjorde jag fel på. Eller den här vill jag komma ihåg. Inmatningshjälp för eleven.
Multiplikation skriver jag med stjärnan, division med snedstreck, potensen med haken, roten ur med skrutt, så. Och klickar jag bort den här så ser ni vad som händer här nere, att då försvinner inmatningshjälpen där nere också. Så den kan jag välja att ha. Det är vissa elever som blir störda av det här, men vissa andra tycker det är skönt. Här kan jag klicka mig vidare och få ett formelblad på kursen. Här kan jag fotografera och skicka in lösningar till uppgifter. Ja, är det någon som vill komma in kanske? Kan du släppa in Tove? Jag har redan insläppt. Ja. Så att alla som kommer in får jättegärna stänga av videokamera och sin mikrofon, tack. Toppen, tack så mycket. Så jag var på de här olika symbolerna som var på högersidan här för eleven. Här kan jag se svarshistorik på uppgiften. Vi kan göra lite uppgifter här. Ska vi se här. Vilket tal pekar pilen på? Jag kan säga 1,2. Och då fick jag en röd markering. Det var alltså inte rätt. Jaha, tittar jag kanske på ledtråden. Då får jag en ledtråd. På den här talen är det 0,2 mellan två närliggande streck. Ja, då kanske det ska vara någonting annat. Kanske var 1,4 då. Och då fick jag rätt. Och då är jag färdig med det här avsnittet också. Och då kan vi titta på den här svarshistoriken. Då får jag historiken. Jag svarade fel. Jag tittade på en ledtråd och jag svarade rätt. Och då ser ni här uppe till vänster, det är en liten gul bock. Det betyder att den här uppgiften blev gulmarkerad för att jag tittade på ledtråden. Så det finns en algoritm bakom som ger de här färgmarkeringarna. Och här nere kan jag bara redigera uppgiften. Så vi ska gå in, lösningen har jag här sen efteråt då, sist. Så i övningslistan så ser ni alla de här markeringarna, hur eleven har löst uppgiften. Och frågetecknet hjälper dig. Grön bock visar att jag svarar rätt på uppgiften utan hjälp. Gul bock med sträckad linje betyder att jag har svarat fel eller tittat på ledtråden. Det var det jag gjorde och då fick jag en gul markering där. Röd bock med två linjer betyder att jag har svarat fel många gånger eller tittat på lösning. Och sen har vi det här med suddgummit. Då kan jag alltså rensa nivå för att göra om den. Ni ser här uppe att det finns suddgummin. Rensa och göra om, rensa och göra om. Den här gjorde jag nyss precis innan den här föreläsningen. Så att då har jag inget suddgummi än. För att vi har valt att det ska vara en 24 timmars gräns. Att eleven ska kunna hinna glömma lite för att göra uppgiften igen. Det handlar om spacing. Det här att när det ska gå, helst gå en tid innan man gör det igen för att då lär man sig mer. Men här borta till exempel då, så kan jag då rensa och göra om. Om jag går in på den här röda uppgiften. Vi ska se här, titta på svarshistoriken. Nu ser här har jag svarat fel, svarat fel, svarat fel, tittat på ledtråden och sen svarat rätt. Och jag har svarat fel så många gånger så att den blev röd. Gå tillbaka till övningslistan. Väljer att rensa för att eleven vill göra om där. Är du säker på att du vill rensa nivå 4? Efter att svaren har rensats kan du räkna om nivån på nytt. Jag vill rensa svar. Och då ser ni att den här blir helt grå igen, som om att jag inte har gjort den. Då går jag in på samma uppgift igen. Bara titta på svarshistoriken och då ser ni att den är tom. Det finns ingenting, jag har inte påbörjat den här uppgiften. Så ser det ut för eleven, men så ser det inte ut för läraren. För ni har tillgång till samtlig information. Och det ska jag visa hur det ser ut. Jag bara se om det var någonting mer jag skulle säga innan. Jo, det här med, vi kan faktiskt gå till lärarvyn på en gång istället. Visa som lärare. Så, teori och övningar. Jag går till övningslistan här. Jag kan gå in på samma. Det var här jag var, tal i decimalform, ja det var det. Och då ser ni här att som lärare finns det flaggor
då kan jag välja att flaggmarkera övningar som jag vill att alla elever ska göra. Till exempel sådana här jämföra uppgifter där eleven ska jämföra sin egen lösning med ett lösningsförslag. Om ni flaggmarkerar sådana uppgifter så kan jag flaggmarkera. Ja, det är för att jag är inloggad som elev, då kan jag inte göra det. Men som lärare kan ni göra det då. Så då kan ni flaggmarkera. De flaggmarkerade uppgifterna vill jag att ni ska skicka in lösningsförslag till mig som lärare, exempelvis. Du kan också förhandsgranska samtliga övningar. Det här tycker jag är rätt så effektivt som lärare att titta på. Vad finns det för övningar? Då är det lättare att flaggmarkera när man ser hur det ser ut. Så det var det som jag ville visa som elev. Gå tillbaka till elev. I övrigt så finns det lösningar. Antingen lösningar som jag har skickat in. Eller lösningar som läraren har skickat in. Här hade jag inga lösningar. Och så kan jag gå till Nokflex Code också. Och det kan också du som lärare göra förstås. Nu vill jag gå in på en annan lärarvy. Nu var jag inloggad som elev och kunde jag bara visa som lärare. Då har jag öppnat en annan flik här. Och då går jag till den uppföljningsfliken som inte fanns som elev. Här kan jag se alla mina elever. Och då ser ni här att här som lärare ser ni små streck under. Och det här är då de nivåer som är omräknade. Så strecken betyder att eleven har räknat om dem. Så jag kan gå in på, Lennart har ju varit för lite. Varför är det blått då? Jo, det är om eleverna har räknat före maj 2020 när vi införde det här. Så här är några gamla resultat som jag har, gammal statistik. Men allt det här som är grönt, gult och rött är från och med höstas då. Vi kan gå in här till exempel på Lennart, han har varit flitig. Så gå in på en nivå. Och så tittar jag hur Lennart har räknat. Och då ser ni här att här är det grå suddgummi. Och det betyder då att eleven har räknat om. Med den här lilla spaken här uppe kan jag klicka i och se första försöket. Ja, men då var det lite mer gult och rött. Ser ni det? Så då kan jag välja att se statistik att eleven har räknat om hur det ser ut första gången. Så. Och då kan vi ju titta här på en uppgift som är röd. De här två är röda. Och titta på statistiken bakom. Den här är ju omräknad. Och titta på svarshistoriken. Och då ser ni samtlig information. Första försöket gjordes här. Övningen igen. Andra försöket gjordes här. Så då kan man se samtlig information. Där det rensades som elev. När eleven gjorde om. Där har du fortsatt informationen som lärare. Plus att du kan se de här små strecken under. Som visar att eleven har räknat om. Jag vill också visa på översiktssidan. Nu går jag tillbaka till första sidan. Här kan du som lärare skriva information till hela gruppen då. Här uppe där jag visar aktiviteter som var igång. Och inställningar. Då har du som lärare en möjlighet att göra gruppinställningar. Och då kan du ta bort topplistor, du kan ta bort ledtrådar om du så önskar, ta bort lösningar, ta bort att du vill inte att gruppen ska ha poäng. Du kan också ta bort färgerna, de här röd, gul, grön färgerna om du tycker nej men det är för stressande, jag vill inte att klassen ska se det. Så kan du, har du möjlighet att göra det för hela din grupp. Så den här kan du välja att klicka i eller klicka ur det. Ja, så det kan du göra som lärare. Här finns alla, nu går jag alltså på översiktssidan. Här har du alla nyheter från Nokflex. Nya lanseringar som vi har gjort. Kan vara bra att kika på då och då. Vad är nytt från oss? Vi har också en Facebook-sida som ni kan gå in i. Där lägger vi in lite nya filmer och nya funktioner och så vidare. Här har ni topplista på de mest
uppgifter som eleverna har gjort mest fel på. Senaste veckan eller senaste månaden hade jag lite dålig statistik. Men den här kan ju vara effektiv för dig som lärare. Okej, den här uppgiften är det många som har gjort fel på. Då kanske det är någonting som jag ska gå igenom på nästa lektion. Elevernas arbete just nu. Vad jobbar de med just nu? Lennart har jobbat där. Eller någon jobbar där. Och sen lite tävlingar då. Så nu har jag gått igenom översikten och teori och övningar och uppföljning. Har ni några frågor så långt på det här med elevmatrisen och färgerna? Ni kan bara fråga rätt ut. Inga frågor så långt. Då vill jag också här på uppföljning visa statistiken. Det här är alltså nytt med färgerna och att eleverna kan se färgerna. All den här statistiken kan ni också exportera till Excel om ni vill hellre få den i Excel-fil. Det kan vara bra att veta. Statistik. Här kan du se hur eleverna har räknat. Vi kan välja ett lite längre intervall från 1 september. Hur lång tid har eleverna arbetat? Så. Och här är någon slags glidande med genomsnitt för gruppen. Varje plupp är alltså en elev där. Hur många uppgifter har eleverna eller övningar har de gjort? Ja. Varje plupp är en elev. Kan ni också kika på hur aktiva eleverna har varit. Det kan ju vara ganska bra så här om ni har elever som har, om ni har distansundervisning. Så här i covid-tider eller om det är många som är hemma. Så. Elevlösningar nämnde jag. Om ni vill skicka ut om ni har fått en bra elevlösning så kan ni skicka ut det till eleverna. Då kan ni välja att ha namn med eller inte namn. Här är ett namn då, på uppgifterna. Ni kan klicka i om de är godtagbara eller ska kompletteras eller behandlas. Och sen skicka tillbaka då, till respektive elev som har skickat in. Nästa flik jag vill visa är lektionsaktiviteter. Vi har just nu 2 stycken lektionsaktiviteter i Nokflex. Ena är en begreppsaktivitet som är ungefär, tar ungefär 20 minuter. Och den är då tänkt att gå enligt en viss form, en viss metod. Och det bygger på peer instruction, det är en metod från Harvard. Och det handlar om att fördjupa begreppsförståelsen. Du väljer en uppgift som finns i avsnittet. Presentera uppgiften för eleverna. De ska tänka individuellt, inte prata med varandra. Och sen väljer de ett av svarsalternativen. Du ser elevernas svar, men det gör inte eleverna. För sen ska de börja diskutera med varandra och övertyga varandra om att de hade gjort rätt. Och sen ska de svara en gång till. Och då får du ny statistik. Och då kan du välja att visa det här, avslöja statistiken och slumpa ett namn i klassrummet där en elev får presentera sitt svar. Och sen kan ni då diskutera eller sammanfatta i hel klass. Och det som vi har lagt till här, det är att om jag går in i en lektionsaktivitet, det är att vi har visat svarsstatistik. Och vad är det för svarsstatistik? Ja, den gröna är rätt svar. Det ni ser här är all statistik som finns i Nokflex, samtliga elever som har gjort den här uppgiften sedan tidigare. Första gången så var en svarsfrekvens 75% och andra gången 93%. Så det här var ju en uppgift som många elever hade ganska bra koll på. Går vi ner på en annan uppgift, den här till exempel, så ser ni att det var ju faktiskt färre än hälften som kunde den här första gången. Och lite bättre andra gången. Så det här är kanske någonting som man ska prata om. Den här gissar jag att den här är inte så lätt heller. Nej, ni ser. Ändå rätt så hyfsad förbättring till andra gången. Så att det då betyder det här nere. De här procentsatserna är alltså statistiken som finns i Nokflex sedan tidigare. Ytterligare en lektionsaktivitet är problemlösningsaktiviteten. Här finns också en karta hur det är tänkt att man ska göra.
Här gör ni en gruppering under den här grupp. Knappar som ett runt bord. Jag kan visa sen. Och sen är det en särskild gång för att göra den här. Och den här kommer från en bok som heter 5 undervisningspraktiker för att planera och leda rika matematiska diskussioner. Så där följer den här kartan och så finns det uppgifter ni kan välja helt enkelt. Här gör ni gruppindelningen. Nej, det gör ni inte. Här gör ni gruppindelningen. Och delar in eleverna i antal grupper. Så. Och här kan ni då slumpa fram en viss, att det slumpas. Nästa flik är diagnosen. Och här är det så att just nu är det bara den senaste diagnosen som ni skickar ut. Nu har jag en ute som är ute sedan 2 juli. Så att om ni ska skicka ut en ny diagnos så måste jag stoppa den där först. Så, ska jag visa resultat eller inte resultat för eleverna? Ska jag skapa en ny diagnos, ja, och skicka ut den, då måste jag alltså stoppa den. Det är bara den senaste som skickas ut. Vi håller på att diskutera ifall vi ska kunna ha flera diagnoser igång som lärare. Men just nu så är det bara en då åt gången som ni kan skicka ut. Jag skapar en ny diagnos här. Väljer avsnitt som jag vill ha. Skapa en diagnos. Och väljer vilka uppgifter som ska finnas med. Jag kan lägga till från andra avsnitt också, just nu har jag 7 uppgifter. Ni kan välja att ha den som en exit-tickis, alltså sista ni gör på lektionen. Och då kan ni lägga till en kommentarsfråga, hur bra kunde du det här? Eller kan du lägga till en egen uppgift, vi funderar på och utveckla det också. Vi fått önskemål att lärare kan lägga till självrättande övningar själv. Men just nu får det i så fall bli en frisvarsfråga och det går ju bra. Så. Men tanken från början var att det skulle vara att eleven skulle kommentera hur, till exempel hur svårt eller hur lätt det var, eller någon kommentar till själva diagnosen. Men vi märker att lärarna, många lärare använder, vill lägga till egna övningar. Så den här är ju trevlig. Här kan ni byta namn på diagnosen. Så, har ni några frågor på det här med lektionsaktivitet och diagnoser? Inga frågor så långt. Ta bort den här diagnosen. Så. Här har jag elevlistan. Så ni kan se vilka elever som finns i er klass. Och det här var klassen som jag är inne i nu. Här kan ni alltså välja vilken klass som ni ska ha. Så ni håller på med rätt klass. Så var lite petig med det när ni sätter igång och jobbar. Lärarhandledning. Finns här lite hjälp till dig som lärare. Vi håller på att fundera på att lägga in en lärarhandledningsflik under här, under teori och övningar. Att det ska finnas under respektive avsnitt. Att det ska finnas en lärarhandledningsflik här. Men det håller vi på att utveckla just nu. Och sist men inte minst, NOCFlex-kod. Och det är ett egen, en egen, litet, vi lever sitt egna liv. Så att det är inte så att den är kopplad till NOCFlex. Utan då jobbar man i NOCFlex-kod. Och där kan du inte få elevernas resultat. Men det är ändå värdefullt att du som lärare har tillgång till att koda. Då får ni samtligt innehåll från årskurs 7 till alla kurser som finns programmering i. Och då är det uppbyggt så här. Här var jag senast. Då kan jag klicka med dit. Här är olika level. Nej, förlåt. För här är problemlösning. Och det handlar om att det var ganska mycket problemlösningsfokus på programmering på gymnasiet. Då är det här uppe. Här är olika levels på programmering. Level 1, level 2, level 3, level 4. Så där har du ny programmering på de olika nivåerna. Och 5 och 6 och 7. Här kan eleven skriva egna program. Helt egna program. Och det finns då 10 stycken möjligheter till det. Så. Och sen finns också en längst ner en multiplikationsövare. Och det var för att det fanns ett önskemål om det. Att jag kan träna multiplikationstabellen.
Annars så är det uppbyggt så här att jag går in på den första, jag går in här på level 1 då. Här är all ny kod som finns i det här, på den här nivån. Och först kommer en fokus på programmering, då lär man sig den nya koden. Och sen klickar man sig vidare in på öva. Och då är då tanken att här har du ett instruktionsfönster. Här skriver du din kod och här kommer det ut när jag kör min programmering. Så att hela tiden så klickar jag mig vidare. Jag måste klicka i här för att komma vidare. Kör programmet. Lägg till kod. Nästa sida. Och sen kör jag programmet. Då kommer det här borta. Och så kommer jag till nästa uppgift. Här finns en övningslista. Och då ser ni att här kommer kontrollfrågor med jämna mellanrum. Kontrollfrågor. Så att det är uppbyggt som att det kommer lite ny kod. Så kommer en kontrollfråga som jag måste ta mig vidare. Se med ett quiz. Efter jag har gjort den här nivån, den här level 1 med grundläggande programmering, så kan jag välja avsnitt inom matematiken på den här programmeringsdelen. Så då kan jag välja om jag vill göra lite geometri på den grundläggande programmeringen. Så att det är olika delar inom matematiken. Så det blir att man läser programmering, matematik, programmering, matematik. Programmering, matematik och så vidare. Så missa inte Nokflex-kod helt enkelt.